Jag står här tillsammans med Samir Sabri. Jag vill först och främst tacka dig för att du har ställt upp en intervju med oss. Jag vet att du har mycket att göra här, gå på föreläsningar, du håller själv föreläsningar. Kan du berätta kort lite om dig själv först? Ja. Jag är 46 glada år idag och jag tog på mig ett mord som min pappa tvingade när jag var 15 år. Där han dödade min styrmamma och tvingade på mordet på mig. Och där jag fick min upprättelse nu den 13 december 2016. Det tog nästan 30 år. Äntligen befriad. Och där jag ser det är jätteviktigt för att gå ut och berätta den här historien. För jag känner och jag ser där många människor fortfarande sitter kvar i sitt förflutna. Och det brukar prata om sitt inre fängelse. Och därför ser jag liksom att det är så otroligt viktigt att gå och berätta historien. För det ingenting är omöjligt. Allt är möjligt. Och där jag också känner idag en befrielse från det här. Och där jag börjar må bra. Du har varit med om en jättetuff resa som vi har kunnat följa på Aftonbladet. Fallet Samir. Är det något specifikt i den resan som du tycker du vill belysa extra mycket? Som har varit specifikt jättetufft. Som kanske ungdomar eller andra personer som upplever något likadant kan relatera till. Och kanske får tröstning i. Jag kan säga så här. Börja våga prata. Där jag vill minnas när min pappa sa till mig, och jag vet att många av våra pappor säger det till våra barn. Ni får inte berätta det som sker i hemmet. Och jag upplyser att börja våga berätta. Och när man får höra barn där de har blivit slagna och de säger så här, ja men jag får kärlek av pappa. Ja, hur får du kärlek? Ja men han slår oss. Det är väl ingen kärlek. Och ofta så kanske föräldrarna inte har fått sin kärlek när de var små. Men där de kan nu barnen kan bryta det här. Annars kommer det fortsätta och fortsätta. Gå i arv efter arv. Och idag har jag en relation till mitt barn på ett kärleksfullt sätt. Men det har också varit våran process i varandras smärta. Och det känns bra idag. Idag sitter vi pratar, vi kramas, vi pussar varandra. Och han är 18 år idag, Filip. Och det här är faktiskt första gången han säger till mig, pappa jag vill följa med dig till Almedalen och på dina föreläsningar. Och bara det är en stor grej för både för mig och för han. Du har skrivit en ny bok, Fallet Samir. Vill du berätta lite kort om den? Vad kommer den att handla om? Är det någonting särskilt intressant som vi som läsare bör känna till innan vi läser boken? Ja, jag kan ju säga så här att jag tycker alla människor ska skriva en bok om sig själv. Sen om att den ska bli publicerad, det är en annan sak. Men där jag märker också att jag kunde gå tillbaka till mig och saker och ting som jag har förträngt kunde lyftas upp och där jag bearbetar än idag. Och ta tag i mina känslor och det jag vågar prata om idag. För jag berättar ju i boken där jag har varit och hur jag tog mig ur och vad jag är idag. Och det är väldigt viktigt för mig faktiskt. Jag vill tacka dig jättemycket för att du har ställt upp på den här intervjun. Jag vet att du har mycket att göra och vi önskar dig en fortsatt trevlig stund här i Almedalen.